Hej och välkommen till eftermontera.se's videoblogg. Idag ska vi gå igenom Sveriges särklass vanligaste Passat. Det är en 2009 årsmodell med standardradion RCD 310. Den här radion har möjlighet att streama musik om bilen har premium handsfree. Har den inte det, som i det här fallet, så har man endast CD och AUX som musikkällor. Och trycker du på media-knappen så ser du att du kan bara swappa mellan AUX eller CD, och i vissa fall så saknar den. För att kunna Bluetooth-streama i den här bilen så kommer vi använda oss av DMC3 med artikelnummer A4222. Det är en mediaspelare som ger dig USB, AUX och Bluetooth-musik in i originalradion. Den passar radioenheter som RCD 310, RCD 510, RNS 510 och RCD 210. Men vi ska gå igenom lite grann vilka RCD 310 den passar. Vi har lite olika kontakthus och bilar efter 2011 i årsmodell passar det inte till längre, för då har man gjort om systemet lite grann. Så här har vi en RCD 310 utav en nyare modell, och sen så finns det vissa modeller som redan på kopplingsschemat uppe på toppen här kan man avgöra att den inte kommer vara kompatibel, och det är när det står NC på kontakthuset där. Då är det inte kompatibelt, utan vi ska kika på det kopplingsschemat som ligger i den andra radion, så ska ni få se hur det ska se ut. Och som sagt, radioenheter bilar efter 2011/2012 är inte kompatibelt med, även om radion ser likadan ut. Till vår hjälp här så kommer vi använda oss av plastverktyget. T6034 är artikelnummer. Och det använder vi för att inte göra fula märken på inredningen. Vi kommer sätta fast DMC-boxen med 3M Dual Lock kardborreband. Har artikelnummer T5808, och där köper man in valfri längd. Ungefär 5-10 cm är lagom för DMC3. Dragfjäder kan man använda sig av om man inte vill ta ner handsfacket. Då är det artikelnummer T6051. Nu ser det lite olika ut från bil till bil där, så att möjligheten att dra bakom handsfacket ser lite olika ut beroende på hur mycket kablar det finns där bak. Vi kommer plocka ner handsfacket och gå den lite längre vägen. Vi börjar med att ta bort från tändning, och med plastverktyget så ska vi montera ut radion först. Så, 4 clips har vi där bak och en airbag-kabel här. Skulle du få i tändningen under tiden den här kabeln är urdragen, då kommer du ha en airbag-lampa som lyser och behöver raderas med diagnostikverktyg. Så se till att nyckeln inte är i tändningen innan den där är tillbaka om du inte har diagnostikverktyg. För att ta loss radion så skruvar vi loss de här 4 skruvarna. Så där. Och sen är det bara att dra ut radion. Koppla loss den stora quadlock-kontakten och antennkontakten. Och då kikar vi på kopplingsschemat på den här radion, och då ser vi att det står CDX in och CD data. Det innebär att den är kompatibel med en CD-växlare och att den här modellen fungerar med mediaspelaren som då simulerar en CD-växlare. På kontakthuset här så finns det också lite olika versioner. Vi har
Den blå kontakten ska vi ersätta med DMC:ns kontakt. Och den finns i lite olika versioner. Efter 2011-2012 så blev det ett nyare utseende på Quadlocks-kontakten. Och då ser den ut så där istället. Så här har du de två olika kontakterna. Har du den här kontakten, den lite äldre som man klickar ut från baksidan, så passar det. Har du den nyare varianten som man tar loss från framsidan, då passar det inte. I det här fallet har vi då självklart den lite äldre kontakten, så vi tar loss den från baksidan. Och då ska vi plocka ner handsfacket för att ansluta kablaget för DMC:n. Vi har valt att placera DMC-interfacet i handsfacket, och då kommer vi lägga den i det här lilla facket som är till för instruktionsboken, men som annars används för MDI om bilen har det. Media Device Interface. Music Device Interface heter den också. Därigenom ska vi dra kablaget ut till radion och koppla in det här. För att göra det enkelt för oss så kommer vi plocka ner handsfacket. Många gånger så kan man gå med hjälp av dragfjädern bakom hela handsfacket, och då slipper man ta ut hela handsfacket. Men i regel så brukar det löna sig att ta ner handsfacket, för då är det lite lättare att lägga kablarna rätt och snyggt. För att ta loss handsfacket så har vi totalt 1, 2, 3, 4 skruvar på insidan. Som vanligt har vi förberett lite grann. Har du 2 skruvar som ligger upp till och 2 skruvar som ligger med fronten mot, så att de är lättare att komma åt med skruvdragare eller med en mindre skruvmejsel. De här skruvarna uppifrån här, så bör man ha en lite kortare skruvmejsel för att kunna ta ut. När jag har tagit ut de 4 så tar vi ut plastkåpan. Den plastkåpan sitter med 3 clips. Och sen tar vi ut den här lilla plastluckan, och det gör vi genom att trycka till på baksidan på den. Så. Sen har vi 2 skruvar under till. Till och med 3 skruvar under till var det. I den mittersta skruven så har vi en liten ögla som man stoppar in en rak skruvmejsel i. Och där har vi ett clips som då kommer studsa ut, och då hoppar handsfacket ut här. När det är ute så pass mycket, då kan man böja ut. Då kan man ta ut handsfacket. Då trycker den lite inåt. Och där är den nere. Just på den här bilen så har vi tur och har tillräckligt stora hål här uppe på, så att vi kan dra igenom kablaget på DMC:n.
Så ser det inte ut på alla bilar, utan de här hålen som ligger på toppen här är ibland för små, så man behöver borra upp om man nu vill ha DMC-interfacet här i det här facket. Annars kan man välja att lägga det direkt i handskfacket eller någon annanstans i bilen. Och då tar vi upp DMC:n. Det här är ju inte bara en mediaspelare, utan det är ju också en handsfree funktion i det hela. Vill man ha mikrofonen och handsfree funktionen så drar man upp mikrofonen och drar den på valfri plats. Många placerar den ute på instrumentbrädan för enkelhetens skull. Andra placerar den upp i taklampan för att få ett bättre ljud. Det här lilla kontakthuset kan man ta upp, och på så sätt så blir själva kontaktstycket till DMC:n lite mindre och lite enklare att dra igenom. Och sen när vi är tillbaka till radion så sätter vi i den här igen. Så tar vi, kan vi passa på och lägga på kardborrebandet direkt också. Så vi gör det i ett senare skede. Så. Och sen så drar vi kablaget här genom i ett utav hålen på ovansidan. Sådär. Ja. Vidare kablaget till bakom radioenheten. Och här kan man med all fördel buntbanda fast kablaget eller tejpa fast kablaget så att det inte ligger och skramlar i bilen. Klickar tillbaka handskfacket här. Och då har vi den där lilla spärren där nere. Den håller ju handskfacket på plats. Och då skruvar vi åt några skruvar här så att det inte glider ner. Och då ligger DMC:n här. Sen ska vi sätta fast den i det här utrymmet för instruktionsboken. Då kan man med fördel ha den så. Tänk då bara på att har du ett USB-minne här så sticker USB-minnet ut en bit så att man inte lägger den alldeles mot kanten, för då kommer du inte kunna använda DMC och AUX-kopplingen om den ligger för nära kanten. Så. Väl tillbaka så har vi DMC-kablaget här nu.
stoppar in där i dess kontakthus igen. Och det kontakthuset ska då in där vid den blåa kontakten där vi tog ut den. Här så finns det befintligt AUX-kablage. I och med att vi får AUX i DMC:n så behöver vi inte bry oss om det just nu. DMC:n kräver en separat jordning och den tar vi från radiochassit. Så då väljer vi en skruv här bak till. Bland de vanligaste felen man gör vid en sån här installation är att jordningen tar inte riktigt bra på radiochassit, så att man kan med all fördel skrapa lite grann runt skruven så att det blir, så att den får en liten koppling. Så, då har vi jordat DMC-interfacet. Och sen pluggar vi till kontakthuset där. Det klickar till när det åker in. Och sen givetvis så den gamla kontakten så kan man ju tejpa fast den så att den inte ligger och skramlar där bakom radion. Kopplar in både quadlocken och radioantennen. Och nu har vi har ju diagnostikverktyg så att jag kommer vrida om tändningen utan att först sätta i ramen runt radion här. Men som sagt, har du inget diagnostikverktyg så montera inte tillbaks tändningen utan att först koppla in den här kabeln. Och då har vi på radion trycker vi nu media, så ser vi att vi har en ny musikkälla där som heter CD extern. Trycker vi på den så får vi upp en CD-växlare och vi ser att DMC nu lyser. Och då kan vi välja att ansluta ett USB-minne och spela musik direkt, eller så tar vi det via Bluetooth. Och då är koden till systemet är 9088. Och där är vi tillkopplade med telefonen. Och sen kan vi spela både från appar som Spotify och YouTube och liknande radioappar, live-appar. Vi kan spela direkt från Apple Music. Och nu streamar jag musik på Apple Music. Och dessutom så har du möjlighet att via både rattknapparna och via radioknapparna så kan du byta musik. Du kan höja och sänka volymen. Och samma sak gäller när du kör musik från ett USB-minne. Du har möjlighet att styra musiken både via ratt- och radioknappar. Och musiken är helt digitalt, så att det är bra ljudkvalitet till skillnad från AUX och andra analoga lösningar som finns. Så här ser DMC3 ut. Den ger ett nytt liv till din originalradio. Ganska så enkelt ingrepp på bilen. All kablage
bevaras i bilen så att det går att återställa ursprungsskick. Det var allt för oss.